Yo, ¿eh? Si esto puedo negro, porque tengo. Se lo puedo ignorar. Está aquí. Les enseño acá. Es que yo. Es que yo spela med spel och det ljud det bäst. Ja. Jag också ja, men nej. Det går inte att spela in när man spelar med spel. Jo, man har mobilen och min mobilladdare är liksom borta så jag spelar in på datorn just nu. Och men det är snart jul. På julafton tror jag att jag får en iPhone 3. Ja, den kan jag spela in när så här rapport. Då slipper spela på datorn, då kan jag spela in och köra med spelet. Jag ska sluta snart med spelet. Men skit då. Nu så tänkte jag att jag skulle stänga av. Hej då!